Hej hej och välkomna tillbaka till kanalen ska ni vara, och det är jag som är The Amazing Gamer of Games. Och idag tänkte jag att vi skulle köra lite FIFA 16. Och vi ska fortsätta med draften som vi håller på med. Jag vet inte riktigt var vi är någonstans. Vi kan kolla här faktiskt. Okej, vi har bara kört åttondels. Okej, då är det här kvartsfinalen. Okej. Men då står det spela match. Ja, så här ser vår lag ut förresten. Och sen har vi en legend i mitten, och det är George Best. Han är riktigt grym. Han faktiskt, och som är riktigt grym avbytare. Och riktigt grym här. Alltså det är riktigt grymt här också. Så att, ja, men jag tycker att vi kör faktiskt. Okej, okay, vad händer nu då? Aha. Där så. Då trycker vi där. Okej, okay, det är inte. Oj, det är inte så bra om det där Premier League-lag. Då är det inte så bra alltså. Alltså 59 anfall, 59 i mitt försvar. Och 61 i försvar. Vi har 86 i anfall, 80. Ja, alltså vi har bättre än vad de har. De får dem. Så, bara för att det skulle bli så roligt som möjligt. Eller det kommer säkert bli roligt att möta dem. För att det var inte det bästa laget jag har sett i alla fall. Men sånt här, jag skulle möta sådana lag i final och sånt där. Bara för skoj helt enkelt. Okej, okay. Jag skippar övningen för att jag vill inte köra övningen. Okej. Okay. Yes, ska vi se här. Så. Nu kör vi. Nu har jag fixat allt som jag ska göra. Jag brukar alltid göra offensivt, och sen brukar jag alltid fixa så att den kör ball in hole, och så har jag ball in hole som ni såg att jag fixade på. Jag ska visa er sen. I andra halvlek tänkte jag. Bara för att. Ja, bara för att jag visar lite. Ska vi se här. Nej. Ska vi se här. Ja, det var en tag sedan jag spelade. Vad säger man? Online. Eller vet du det? Sådana här Ultimate Team matcher. Det var länge sedan nu. Som sagt, okej, bra där. Isco, han kommer med ett anfall här. Aj! Det var nära till Ronaldo. Okej. Men han gjorde väl det bästa av situationen, antar jag. Ska vi se. Jag tänkte bara berätta en sak för er kära tittare. För ni vet att jag har snackat om ganska mycket om vad jag vill ha. Alltså jag har ju funderat ganska mycket vad jag ska önska mig när jag förlorar. Och jag kanske har berättat här, men i alla fall jag har bestämt mig. Jag tänkte köpa mig, jag tänkte önska mig en kamera. En kamera med ställ, alltså som man kan ställa, som jag kan stå på. Ja, sån där som är ganska bra. Och sen tänkte jag att det ska vara mic. Och sen tänkte jag att det ska vara sån mic på den. Alltså mic på själva kameran. Så det, och då blir ljudet bra. Och sen ska man ju undra om man ska köpa sån myggor. Eller som det kallas. Det är sådana små ljudmikrofoner typ. Eller bara. Ni har sett det där på sån här tv. Den här som de har på tv. Ingen sån här som ser ut som en mic. Sån lite mic. Men en sån här som typ sitter runt. Som man har runt halsen typ. Eller jag tror att det är som runt halsen, tror jag. Att man har, alltså det är som ett halsband typ. Typ. Ja, i alla fall. Och sånt tänkte jag också. Sånt skulle jag också vilja ha, för då skulle det bli bra. För jag, då tänkte jag, när jag har min vet du, kamera. Så då kan jag göra fotbollsvideos och ja, jag har massa hela tiden. Jag har massa andra grejer som skulle vara roligt att göra. Ska vi se vem vi gjorde mål då? George Best, vår legend. Nice.
Och det här är 23, jag tror det här är 23, jag vet inte om det är 22, 23 avsnittet, eller episoden, så att säga. Så, men jag har gjort ganska många nu. Ja, jag ska säga, jag vet inte. De första avsnitten, då var det så här draft på demot, men nu har det varit draft inne i spelet och ni verkar uppskatta det ganska rejält, alltså. Och det tycker jag om att ni uppskattar det, alltså det är sjukt nice, alltså för min del. Och alltså att ni gillar det, så att säga. Och jag, på den förra fredagen med The Missing Gamer, inte den här streamen jag gjorde igår, ja, eller i fredags, förra fredagen, den har ungefär 172 visningar och typ 4 tummar upp. Alltså med shit ändå, det var helt sjukt, alltså det är wow, liksom. Alltså det är ju, alltså om ni frågar mig så tycker jag att det där, alltså jag tyckte att det där var ganska sjukt. När jag såg det där, alltså att det var 170 eller 172 sådär, alltså jag bara, what the fuck. Alltså jag tänkte såhär, det var ändå såhär, det var jättenice. Jag tyckte jag verkligen, alltså, och jag blev bara lite, det chockade mig lite, alltså det, jag trodde inte så mycket på att jag skulle få så många visningar, eller på den här videon. Men det fick jag, och om ni har sett den videon, så och likat det, då är det bra. Om ni inte har sett den senaste, så tycker jag verkligen att ni ska göra det faktiskt. Då tycker jag att ni ska göra det faktiskt, för att den är riktigt grym faktiskt, tycker jag själv. Och det, ja, det tycker jag typ mina kompisar också, de har sett den. Så de tycker också att den är grym. Så att, ja, ni får gärna kolla in den och likea den och, ja, dela den med era vänner om ni vill, såklart. Det skulle jag bara uppskatta. Jag skulle uppskatta det enormt faktiskt då, om ni gjorde det helt enkelt. Ska vi se här. Kom igen då. Och där. Ja, det håller jag med om. Han sa att det var en bortslösad pass, och det tyckte jag håller med om det. Ja, faktiskt. Vänta lite. En sak som jag tänkte berätta för er, kära tittare. Det är en sak. Det är så att jag tänkte, alltså efter den här videon, då tänkte jag att jag skulle spela in, vad heter det, lite Black Ops 3 multiplayer video eller sån där multiplayer, tänkte jag. Och sen tänkte typ spela in en Minecraft typ del 4 eller del 5, eller. För jag spelade in senaste avsnittet. Men jag har inte lagt upp det, för jag håller på och kollar om det är bra eller inte och sånt där, och fixar. Och det där, det är typ det jag håller på med, och sen tänkte jag lägga ut den, så att säga. Jag skulle egentligen lagt ut den igår, men jag kände mig lite osäker, och sen jag var tvungen att kolla igenom hela videon om det var bra, och den blev ju lite lång, typ 25 kanske. Och jag ska försöka att göra det så bra som jag kan, för att det är roligt att titta på. Och jag måste lära mig hur man lägger in musik och sånt där, alltså medan man spelar in och sånt där. Och så det skulle jag det måste jag lära mig, eller hur man gör, alltså. Och det skulle vara sjukt nice om jag skulle veta. Alltså, vet hur man gör det här, då är det bra för min skull. Och om ni vet hur man gör, alltså man lägger in musik i videoklippen, alltså i hela videoklippet,
och sånt där. Alltså att det är musikdelar, videoklipp och sånt där. Om ni vet det så skriv gärna i kommentarerna. Jag skulle uppskatta det. Jag skulle bli jätteglad om ni gjorde det. Så att då hjälper ni mig lite med det. Så nice, det var ett riktigt nice mål av Griezmann, riktigt nice. Liksom den så jag har fått några frågor då alltså av lite kompisar och typ andra så här, att de undrar så här, vad när kommer vad heter det? När kommer så här, vloggar utomhus här och så. Men jag har sagt till dem så här att jag tänkte göra utebloggar när jag har fått den här kameran som jag snackar om eller när jag får den där kameran, och då tänkte jag spela in bloggar och massa sånt. Och då kommer ju självklart visa vilken kamera det är, för jag tror jag får hålla på och kolla efter den. Men jag tänkte typ först kolla upp den och sen tänkte jag visa mina föräldrar vilken kamera jag menar och vilken jag vill ha. Jag kommer ju självklart visa dem vilken kamera eller vilka det jag menar. Och jag känner att vi börjat byta, känner jag. Ska vi säga Martinez, eller han där. Jag tänker testa honom. Han verkar nice alltså, att köra med, så honom tänkte jag. Yours best, alltså han är faktiskt en riktigt grym legend. Okej. Alltså hur? Jag vet inte hur det hände, men OK. Så där. Där ja, bra där Ronaldo. Bra där. Och där. Oj, bra där. Alltså, jag vet inte precis in Martinez och vad gör han? Han gör ett mål. Alltså, shit, vilken lirare alltså. Han är riktigt nice. Alltså, jag ångrar inte att jag bytte in honom, för att shit, vad duktig han var. Men alltså, look at, alltså vilken kontroll han har alltså. Jag måste se vad han heter. Okej, det var Martinez. Då vet jag att det var honom. Okej, ja nice. Det var riktigt nice. Det är riktigt jämnt med det här laget alltså, jag menar. Jag kanske inte koncentrerar mig så mycket på spelare. Det kanske är därför det går så där. Eller vad vet jag. Jag vet inte. Det. Så. Men, ja, okej. Bra där. Bra. Nice där. Nice. Okej, bra där. Vänta. Ja, men jag trodde han skulle få tag i den, men okej. Okej, ska vi se här, Martinez. Jag måste kolla upp vad han heter alltså, för att han var riktigt bra. Alltså, är det någon som jag skulle vilja packa? Då skulle det faktiskt vilja vara Martinez, fast hans Team of the Season Martinez, för att den är lite bättre, den är typ 90.
Fast då vet jag inte, om den skulle vara så effektiv. Alltså, jag vet inte om, alltså, det kanske skulle vara ganska svårt att packa den, alltså det kortet. För det verkar vara lite, jag vet inte hur svårt det är att packa, men vi kommer ju få gratis pack och så. Eller om vi vinner finalen så kommer vi få gratis pack, och då betyder det att vi kommer, vad heter det? Ja, då betyder att vi kommer, då kommer det betyda, då alltså att vi kan, ja, och då packar vi, och då, liksom, då kommer vi få en massa sådana, vad heter det, kontrakt, och kontrakt är jag ute efter, då kan jag, för då är det ganska bra, om jag sparar alla kontrakt såhär. Fast jag undrar vad jag kommer få för några. Japp, det undrar jag faktiskt. Så bra där. Alltså, varför? Jag ville att Martinez skulle göra. Vänta, jag tänkte, vänta nu, okej, vi måste göra en, vad säger man, byte alldeles strax. Okej, vänta lite. Jag tycker att vi byter in Kevin De Bruyne faktiskt. För att han måste visa sig lite, tycker jag. Men jag skulle vilja ha de här spelarna, alltså de här i bänken, alltså de som jag har i bänken och har i startelvan. Jag skulle vilja ha dem i mitt lag eller i min klubb. Det hade varit nice faktiskt, det hade varit riktigt nice att ha. Bra där Ronaldo. Bra där, yes. Nej. Okej. Kom igen då, kom igen. Alltså, nu, vad är det? Alltså. Okej. Okej, bra att veta att det är 8 minuter kvar och matchen, nice där. Men kom igen då. Nej. Vad är det här? Bra där, äntligen bröt vi det. Spring. Nej! Martinez, det där var så nära, men alltså det var snygg. Det var, alltså han gjorde någonting snyggt där som jag gillade väldigt. Kom igen. Okej. Bra där. Nej, vad hände? Alltså, fel pass. Så bra Isco att du tog bollen. Kevin De Bruyne. Okej, som tur så får vi. Så där, och sen passar vi tillbaka till Kevin De Bruyne. Alltså, så där, alltså han är riktigt nice. Där, bra där. Nej, alltså men shit, alltså. George Best, kommer han få? Nej, alltså. Vilken kontroll han har, George Best. Alltså, riktigt, alltså han har verkligen kontroll, George Best. Ja, den här matchen har väl varit okej helt enkelt. Den var helt okej, alltså det är inte det bästa, men helt okej i alla fall. Och imorgon tror jag kommer bli semifinalen. Och sen blir det final på måndag, tror jag. Måndag blir det final. Och det är nice. Yes, ska vi säga. Vi går in i laget.
Och ja, det är riktigt bra kort det där. Jag gillar faktiskt Jackson, eller vad säger jag, det är inte Jackson, nu tänker jag på någon annan. Ja, jag kan inte uttala hans namn faktiskt. Oj, en ganska ung spelare, typ. En 91, okej. Okay. Och han var ganska ung ändå. Ja, det, alltså den där tycker jag, alltså jag tycker om, jag vet inte, Aubameyang, alltså han är riktigt bra. Och jag kommer använda några i nästa vet du det. Yes, alltså nästa episod då. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon, så jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni gjorde det, tryck på tummen upp, prenumerera gärna och kommentera, och sen får ni gärna dela den här videon med era kompisar eller tipsa era kompisar om min kanal. Om ni vill såklart, så får ni gärna göra det. Så tack så mycket för att ni kollade på någon underbar dag, så hörs vi i nästa video. Hejdå!